Hallå Champions! God morgon och varmt välkomna till den här dragningen. Det var länge sedan jag körde live så här på Linkan. Så att yes, jag är supertaggad. Jag hoppas du är det också min vän. Som vanligt när vi kör så vet ni vad som gäller. Vi skriver vem är du, vart sitter du? Och gör nu så här istället. För det första, ta och tagga 2-3 polare som du tycker borde vara med. För vi ska snacka om viktiga saker den här stunden. Och nummer 2, klistra in din LinkedIn-profil så att du också nätverkar med de andra som är med här. För ni vet hur jag alltid har kört. Genom de här cirka 85 livesändningarna som jag har gjort här på LinkedIn så uppmanar jag alltid att ta kontakt med andra då. Skriv självklart då, vem är du, vart sitter du och klistra in din LinkedIn-profil i kommentarsfältet så har du välkomnat andra att nätverka med dig. Så får vi se om du inte går härifrån med lite nya kontakter, nya fina vänner som vi kan hänga med då. Bra! Vi ska alldeles strax köra igång. Dagens ämne är ju då hur vi skalar och som småföretagare våran försäljning. Och det här är ju ett ämne som engagerar. Det är ett ämne som många går och tänker på självklart. Och vi har ju lite olika stadier som småföretagare. Vi har ju liksom en uppstartsfas. Vi har en fas när det planar ut så här. Och vi har en fas när vi ska liksom accelerera då till nästa nivå. Och vi går alla igenom det här. Det är ingen som liksom börjar och så är allting bara fluffiga moln och härliga stunder. Utan det är en jäkla berg- och dalbana, rent ut sagt, som vi alla behöver gå igenom. Och därför så kan det vara gött ibland att bara få dels veta det att oavsett hur mycket upp och ner det går så är du långt ifrån ensam. Det är mer regel än undantag med andra ord. Och att få lite nya tankar, refresha lite grejer då. Då ska vi se. Bra, Magnus, välkommen här. Ska vi se om vi har börjat få in lite folk här. Jajamän, härligt. Tina, välkommen du också. Bra, vi ska hålla tiderna och vi ska se till att vi får som sagt en hel del gjort här. Du som är med här nu, jag hoppas du har någonting att skriva på. Och som sagt, är du ny på mina livesändningar, klistra in i kommentarsfältet. Vem är du? Vart sitter du? Och din LinkedIn-profil gärna. Eller så skriver du bara att det går bra att connecta med dig om det blir lite mäckigt då. Så, och som sagt, tagga dina polare för det här är super viktigt och jag vill att så många ska ta del av det här. Jag har en riktigt kul grej i slutet av den här kvarten. Så se till att vara med här nu hela vägen då. Som sagt, idag ska vi snacka säljstrategier. Jag står här i min studio. Det har varit en sån här halvgod, stökig småbarnsmorgon. Så jag har ingenting, jag har ingen klocka, ingenting. Men det här kommer bli bra ändå, ska ni se. Säljstrategier är ju, så fort man säger det, så tänker de flesta så här att men nu ska vi titta på lite Excel och lite filer och lite såna här tjusiga saker. Va? Men jag tänker hålla det galet enkelt idag. All right? Vi ska hålla det galet enkelt idag. För att jobba med säljstrategier strategiskt bygger på framförallt en enda sak. Massivt relationskapital. Vi ska bygga massvis av relationskapital där ute. Jag tänker att vi gör en sån här klassisk. Jag skriver här. Så. Och så gör vi så här att mina hieroglyfer här så står det relationer. Det är i grund och botten vad det här kommer bygga på. Du ska få med dig lite tips och råd självklart hur vi ska göra det här nu. Men jag vill att du ska förstå en sak. Det har aldrig varit tydligare för mig att det finns ingenting annat vi ska liksom jobba hårt med. Det är vårt relationskapital. Ditt relationskapital blir kapital på banken. Och som småföretagare är det väldigt lätt att glömma av det här. För det bygger på hur mycket nätverkar du? Vad gör du varje vecka för att expandera ditt nätverk då?
För det är också så här att nätverka bara för nätverkandets skull, det är en sak. Men att målmedvetet nätverka där ute på marknaden, det är en helt annan galax. För vad jag gör när jag gör det målmedvetet, det är att jag har en plan. Jag har fokus på vilka jag bör connecta med. Vilka nyckelpersoner där ute bör jag träffa och så vidare. Så det här är någonting som vi verkligen måste ta tag i och förstå att säljstrategin ska mynna ut i hur mycket relationskapital vi bygger då. All right? Och då ska du få med dig 3 stycken pelare som vi ska jobba med när det kommer till att bygga våran försäljningsstrategi och skala våran försäljning då. All right? Nummer 1 som du behöver jobba med, nummer 1 alla dagar i veckan, det är ditt värdeerbjudande. Okej? Okay? Det här kan för en del låta otroligt basic, men jag ska tala om en sak. När man har jobbat och suttit med så otroligt många företagare, säljare, kalla det vad du vill, men människor som på ändra sättet har någonting att erbjuda sin marknad. Jag har suttit med tusentals genom åren. Okay? Det här låter lika självklart som att ta på dig kläder innan du går ut genom dörren. Okej? Okay? Men jag kan lova er, gör ett blindtest och se själv hur många det är som på ett tydligt sätt kan förklara sitt värdeerbjudande då. Right? Det här är någonting som i de flesta fallen blir förbisett, för jag vill att du ska verkligen jobba med vad är det som gör det unikt? Vad är det unika i ditt värdeerbjudande? För om du inte har lagt den här grunden, hur ska du då kunna skala din försäljning genom andra kanaler? Vi hamnar väldigt, väldigt många gånger i fällan av att men min produkt är så unik och min produkt är så här. Så vi vad ska man säga, vi blir lite förblindade av det längs vägen då. Men i själva verket kanske det inte är så tydligt. Har du en tydlig identitet eller inte? Det är en väldigt, väldigt relevant fråga att ställa sig. Och är då mitt erbjudande väldigt tydligt för alla där ute som bara tittar in genom fönstret så här, va? Den är superviktig. Den andra punkten som jag vill att du tar med dig idag, all right, det är din kundförståelse. Kundförståelse. Ska du skala din försäljning, ska du liksom växla upp din försäljning då, så måste du jobba med din kundförståelse. Det vill säga, nummer 1, till exempel, vem är din idealkund? För när du är säker på ditt värdeerbjudande, det är ju en sak. Men sen måste vi ju titta på hur väl förstår du dina kunder egentligen, pratar jag om. Det här är någonting som också är i konstant förändring. Det är därför jag tar upp the basics. Ni vet hur jag fungerar. Med min bakgrund i kampsporten så vet jag att det är grunderna hela tiden som vi behöver slipa. Därför att det är det som kommer att rädda dig långsiktigt. All right? Och någonting som ligger i grunderna, det är de här bitarna. Ditt värdeerbjudande. Har du haft samma värdeerbjudande i alla år och försäljningen går ner eller den går trögt, då kanske det är värt att börja se över det. Är ni med vad jag menar? Eller vad ska sätta dig i framkant med din expertis, din bakgrund? Vad ska du då ha för värdeerbjudande? Nummer 2, kundförståelse ska det stå där med de här konstiga bokstäverna. Va? Din kundförståelse, din förmåga av att förstå kundens verkliga behov kommer att vara direkt avgörande. Och här är ytterligare en fälla då om vi vänder på det. Därför att kundförståelse är inte att du har en tjänst som de borde köpa då. Det är inte det som är grejen, utan jag ställer ju alltid den här frågan. Vad är det verkliga värdet för din målgrupp där ute som du levererar? Vad får de för verkligt värde? Vad är konsekvensen av det du levererar där ute? Om du inte kan se det från ax till limpa, då ser du inte egentligen nyttan överhuvudtaget. Jag köper inte en tågbiljett
om jag ska till någonstans då, eller en flygbiljett eller ta bilen eller vad så. Jag gör ju inte det för produktens skull. För att jag älskar att åka tåg. Det gör jag inte. Jag gör det för att det ska ta mig från A till B. Det finns ett syfte hela vägen. Om jag ska sälja de bitarna, då behöver jag förstå det. Det ligger så mycket i detta. Jag ser att det händer mycket i chatten här och vi kastar in en säljande vd som är riktigt, riktigt duktig. Jesper, gott att se. Superrelevant för alla. Detta är kärnan. Vad är det till? Hur löser det? Bra, tack. Underbart Jesper. Ja, men det här är viktiga saker. Det här är superviktiga saker. Och må hända att någon tänker, ja, men det här är så basic, Michel, varför tar du upp det? Därför, basic är, gå ut och rör på dig 5 dagar i veckan i 30 minuter. Hur många gör det? I rest my case. Den tredje delen då, för att vi ska liksom, när vi har klart med värdeerbjudandet, när vi är klara med kundförståelse, så kommer vi till den tredje, och det är skalbara säljkanaler. All right? Och en skalbar säljkanal, där kommer vi till nästa puck då. För om vi backar bandet bara lite. När vi sätter igång liksom vårt företag, när vi ska bygga upp våran försäljning som småföretagare, så går vi alla ungefär samma spår då. Nu talar jag främst till dig som är kanske coach, konsult, på ändra sättet säljer din expertis eller dina timmar, jurister, vad som helst. Va? Det första vi gör, det är att vi ska fylla våran arbetsvecka. Det vill säga att vi har i runda slingor cirka 40 timmar i veckan som vi ska sälja då. Okej? Så det första vi gör, det är ju att vi sätter ett värde på de timmarna och så ska vi sälja de timmarna. Så det är den vanligaste liksom, rutten att gå. Sen maxar vi det, och för att öka våra intäkter så gör vi ju då, vadå? Jo, vi ökar timpengen många gånger. När vi liksom slutar att jaga, för förr eller senare kommer man till en punkt till en breaking point, där du kanske inte behöver jaga kunderna lika mycket längre, utan de kommer till dig. Och i den sekunden så gör alla samma sak. Vi höjer våran timtaxa, och på så sätt kan vi både kvalificera och diskvalificera nya potentiella kunder, men jag höjer mitt värde liksom där ute. Och på så vis ökar jag min omsättning. Den tredje delen då, och det är dit många drömmer om att komma, det är att vi ska hitta skalbara säljkanaler då. Det kan antingen vara att jag hittar ett sätt att skala mina timmar, eller att jag hittar ett sätt för att skala hur jag når ut med mitt budskap för att få in kunderna mer och mer per automatik då. För det som tar tid, och jag vill att du skriver ner detta nu, det som tar tid i säljprocessen, det är prospektering och kundbearbetning och leverans. Där har du de 3 sakerna som tar otroligt mycket tid ur ett försäljningsperspektiv för en företagare. Okej? Prospektering, vem ska jag gå ut och jobba mot? När, var, hur och så vidare, varför. Du ska liksom ha dina kundmöten, du ska sälja in dem och så vidare. Det tar mycket tid där. Och sen ska du leverera dessutom. Och allt däremellan, ja, ni fattar själva. Och då kommer vi till det här att en skalbar säljkanal kan vara exempelvis LinkedIn. Så här, det är en skalbar säljkanal. Nu talar jag till många samtidigt. Det är en typ av ett skalbart sätt att få ut någonting, få ut ett budskap. Det kan vara YouTube, det kan vara vad som helst, e-post, whatever liksom. Så här är någonting som jag hoppas att du definitivt får ta och jobba med då. En annan sak, när jag har jobbat upp allt det här, glöm inte också, jag bara tar en liten paus här nu, glöm inte också, har du frågor, har du inspel, har du funderingar, skriv i chatten. Glöm inte, om du är här och lyssnar, skriv en rad i chatten så folk kan nätverka med dig. Visa att du är tillgänglig för nya möjligheter och nya kontakter. Skriv i chatten och så tagga lite polare längs vägen också. Det tredje nu då, när jag har gjort alla de här grejerna för att vi ska liksom bygga och skala våran försäljning. Det tredje, så, det är, eller fjärde i ordningen.
det blir det evigt uttjatade ta action. Så. Okej? Ska du få till det här nu på riktigt så handlar det verkligen om en enda sak. När du har gjort alla de här grejerna, fastna inte i jag ska bara göra det, eller jag ska bara göra det, eller jag ska bara fundera lite. Nej. All right? Nästa steg, det är att gå ut och göra jobbet, min vän. All right? Jag säger som jag alltid säger. Den absolut bästa kundutveckling, alltså produktutvecklingen, det är marknaden. Och ett stort fel vi gör när vi ska skala vår försäljning, när vi ska bygga vår försäljning som småföretagare, coach och konsult, det är att vi fastnar vid teoribordet. Vi fastnar vid skrivbordet och ska fortsätta pilla lite. Ja, men jag ska bara göra det, och jag ska bara göra det, och jag ska bara göra det. Men det är precis där du går rakt in i fällan. Du måste våga släppa sargen och fatta att perfect is the enemy of good. Okej? Perfect is the enemy of good. Gå ut och bara kör för Guds skull. Sätt fart, gör ut, testa dina tjänster i kundmötet. Gå in i vissa kundmöten med intentionen att få feedback. Med intentionen av att liksom, jag vill att du utmanar mig nu. För du vet att du har någonting bra, men det är genom kundernas ögon det blir riktigt jäkla bra. All right? Så här är verkligen ett par saker som kommer att göra enorm skillnad. Och bara för att snabbt repetera då. När du ska skala din försäljning, det du behöver göra, det är att förstå att det handlar inte om vilka Excel-ark eller vilka fina system du använder. Det handlar om en enda sak. Du ska skapa relationskapital där ute. Det är målet. Det är det ultimata målet. För ju fler människor som tycker om ditt brand, ju fler människor kommer köpa av dig. Punkt. Det bara är så. Tycker om, litar. Är ni med på min poäng där? Hur gör vi detta? Jo, vi vässar vårt värdeerbjudande. Vi säkerställer att jag kan kommunicera det här värdeerbjudandet till min målgrupp. Jag vet vilket värde jag skapar. Jag vet vad konsekvensen är av det jag levererar. Jag har en bred och djup kundförståelse. Vilket innebär att jag förstår vad konsekvensen är och vad det verkliga värdet är jag har att leverera. Återigen då. De köper inte det du levererar. De köper konsekvensen av det du levererar. Det leder till. Resultatet du lovar, det är vad dina kunder köper. Och därigenom kan du börja lära känna dina kunder på riktigt. Då. Nästa steg, det är att du identifierar skalbara försäljningskanaler. En typ av försäljningskanal, skalbar, det är till exempel sociala medier, e-mail, outreach etc. Då. Men du behöver identifiera dem, lära känna dem, jobba med dem. Så att du känner att du har kontroll över det här. Och när allt det här är på banan, när du har liksom kommit good enough på vägen, då går du ut och börjar jobba, min vän. Därför det här är ingenting som fungerar. Tomorrow Island har aldrig registrerat ett enda resultat. Okej? Du behöver ta action. Ta massiv action. Våga göra fel. Våga göra bort dig. Våga se till att få lite skit. Att någon säger så här, hur tänkte du där? Jag satt i ett kundmöte med en vd på ett väldigt stort finansbolag. Det här är true story. Det här är alltså, vad kan det vara? Säg att det är 7 år sedan. Någonting. Det var länge sedan i alla fall. Jag hade en idé. Jag visste ju om att jag hade en målgrupp som jag bearbetade som hade svårt att ha råd utefter vad jag ansåg att jag ville också ta betalt. Så jag fick hela tiden välja mellan att ta bra betalt och liksom leverera så, eller ta dåligt betalt. Och så fick jag kannibalisera på min egen energi då. Det var ingen win-win, det var win-lose, fast jag var den som förlorade. Och så jag hade ett möte med en vd på ett finansbolag där jag tog upp detta och jag hade lite förslag på hur man skulle kunna jobba med finansiering och sådana här saker. Rakt över bordet får jag så här. Det där var det dummaste jag hört i mitt liv. Och jag liksom, jaha.
Long story short, det här var andra sidan början till ett fint samarbete. För 3 månader senare inledde vi ett samarbete och ett partnerskap, så att det blev ju jäkligt bra ändå. Men jag har varit med om så mycket högerkrokar då på marknaden där jag har testat mina idéer. Och jag vet inte någon som är riktigt framgångsrik där ute som inte har fått lite skit längs vägen. Som inte har fått åsiktsmaffian efter sig och så vidare. Men jag ska berätta en liten sak. Och lyssna noga nu. Lyssna väldigt noga nu. Vet du vad som är intressant med åsiktsmaffian? Okay. De kommer aldrig betala dina räkningar i alla fall. Förstår du? Så jag vill att du tar med dig det. Jag vill att du tar med dig den tanken. Och bara inse att det enda det är att åsikter är gratis och det är därför alla har dem. All right? Det var en mentor som sa det till mig och jag lever på den nu. Då ska vi se. Jag tänker att jag kastar in lite frågor i detta också. Lite snabbt. Och då ska vi se. Magnus. Vi jämför alltid mellan mejl och omfattar en kontaktbas på LinkedIn. Fördelar och svårigheter om hur vi hjälper till att överkomma svårigheter för att lyckas bygga relationer med sin målgrupp i Sverige. Norden eller vad man har i sin målgrupp. Ja, okej. Intressant, Magnus. Den är ju himla intressant. Det har varit kul att få lite statistik kanske och så vidare. Om du har möjlighet att dela med dig vid tillfälle, så supergrymt. Ska vi se. Mia hade ett inspel här. Jobbat som jag behövt sälja mina tjänster. Nu sitter jag här och lär mig sälja detta. Bra! Då gör vi så, mina vänner. Vi tar och connectar med Mia här. Och så ser vi till att hon ska få en massa uppdrag. Vi hjälper till med detta, självklart. Bra, mina vänner. Jag tänker så här att vi avrundar med detta nu. Jag vill ge dig en liten härlig grej som jag håller på nu. Jag gav en teaser igår kväll om detta. Jag har nu släppt, det är snart dags för mig att släppa min plattform. Där jag har skapat en interaktiv säljutbildning i ett koncept som bygger på e-kurser, livesändningar och one-to-one-möten, så att vi säkerställer att det blir ett resultat. Den här plattformen är riktigt tung. Jag är jättestolt över teamet bakom. Men det är liksom interaktivt. Det är liksom material, det är frågor, det är quiz. Det är massa saker som ligger där som gör att vi kan jobba med det på småtimmarna när vi har lite tid över då. Men vi säkerställer också att vi får det här så att det inte bara blir en e-kurs som aldrig blir av och som aldrig blir färdigställd då. Om du skulle vilja ha ett testkonto på den här plattformen så skriver du skriv Dojo i kommentarsfältet här. Så ser jag till att du får den skickad till dig. Det är väldigt många redan nu som har hört av sig. Så jag kommer att, det kanske tar ett par dagar. Men skriver du Dojo här så säkerställer jag att du får testkontot skickat till dig innan fredag i alla fall. All right? Ser du på det här i efterhand och fredag redan har passerat, hör av dig till mig så ska vi fixa detta då. Men skriv Dojo, D-O-J-O i kommentarsfältet så här. Så ska jag se till att ni får den då. All right? Då så, mina vänner, jag tackar för idag. Nu vet du vad jag brukar säga. Det hjälper inte att jag vet att du är grym. Se till att du vet det själv också, min vän. Det är så mycket möjligheter där ute. Det är så mycket fantastiskt bra som händer. Skit i att nyheterna får det att låta som att allting är elände. Det är vackert, vi har hälsan i behåll. Vi mår bra och vi kan andas och vi kan ge ett otroligt värde där ute. Det är det jag vill att du ska ta med dig nu, okej? Jag vill att du går ut och erövrar. Jag vill att du går ut och tar för dig som du förtjänar för Guds skull. Gör nu de grejerna, lova mig det. Vi syns snart igen. Det här var en episod ur Sälj- och entreprenörspodden. Gå gärna in och prenumerera på den podden, för där ligger det galet mycket bra grejer också. Vi syns snart. I love you all. Vi hör det bäst nu. Ciao, ciao.